¿Dónde está la Hanso biblioteca? Eller nej. Vad sa du, Kimmy? Nu är det quick play. Oh. Nu är det quick play. Och nu är det säkert. Nu kör vi. Jävlar. Okej, okay, alla barn. Nu är vi här. Tevan är där. Och Cobra är här. Kimmy och kör jag Anna. Ska sen jäta. Skiten nu ur dem. Sen. Men vad hände? Vem var det? Det var budgrej. Hon hade hela paket. Men nu kommer jag att hila här. Ja. Fan också. Ja, men han var lite småsur för att vi inte hade... Eller för att jag inte svarade. Ja, precis. Mm. Hon svarade inte. Men jag kommer att hila här. Det kommer gå jättebra. Hallå. Det är bra att inte blev kickad för aft. Nej, men det var inte det tillräckligt länge. Åh, nej, jag ska försöka hila dig där borta. Jag är låg, men jag överlevde. Överlevde. Nej. Alla tillräckligt. Nej, men nu pushar vi in här. Nu jävlar. Oj. Åh, vad mycket heals jag får. Ni är så snälla. Ja, jag är så jävla snäll mot dig. Ja, men oj, jag fick en till. Oj, de har en Torbjörn. En Tobbe! Här får du. Nej! Nej, du. Vad var det han sa? Eller vad var det du sa till honom som öppnade dörren? Jag sa... Eller, Vi svarar inte på okända nummer, väl på min YouTube så. Okej. Vi hörde någonting, vi håller på med YouTube bara. Ja, han blev ju såhär sur för att vi inte svarar i telefon. Ja, men alltså, jag vill aldrig svara när det är någon jag inte känner igen. Nej! Vi förväntar mig ingenting som ska komma till dörren. Nej, precis. Nej, det måste vara någon... Vi gissar på att det var en present kanske, för att hon har fått 100 000 present. Oh yeah. Vi har Gendry där, han håller på och hoppar och fjantar sig. Alltså, våran... Den där Sandgirl som kör... Nej, han deflektade mig. Jag har drake, så vi skulle kunna pusha ganska bra. Åh, nu får vi Pix här, det är ju jättebra. Vi måste bara förstöra den där turret, han kommer få Molten Core. Ja, jag har en superduper här nu. Jag har odlighet, nu kör vi här. I'm only here because I wanna be. Ja, jag tar turreten där uppe, jag fixar. Så, död. Heal up. Superhult. Det var den, ja. Han dog, eller? Nej. Han är så låg. Ja, han är jävligt låg, alltså. Han är lika låg som... Nej, men Torbjörn. Han är runkbajs. Oj. Det är verkligen alla döda, alltså. Alltså, nu... Kom igen, alltså jag kan ju inte bara få slicea ner oss, alltså. Nej, det går jag inte med på. Rein, nu är han inte Rein, nu är han... Men du ska inte gå in i alla fall, apan! Du kommer kan du in själv. Ja, han gjorde det samma sak med Reinhardt. Ja, men nu blir det ju ulti igen, ni. Ja. Ja, det är dubbel ult här nu. Det hör jag det. Oj! Mig är låg! Ja. Här var det där, Nej! Ja. Kom igen nu, apa. Sköp dig nu. Oh, shit! Nu friser jag. Jag healar. De är nog. Mina metalliska leder. Jag når ju inte dig, Tapes, alltså. Det är okej. Ha! Genji 1. Bra! Oj! Nu så. Och så har de droppa också. Jäklar, alltså han så... Oj, nu går det bra. Det känns bra, alltså. Det känns bra. Nu får vi pointerna. Tror ni om Torbjörn kommer att pika? Nu tar vi det här, annars vet jag inte vad vi heter. But så! Why? Oh yeah. Why? But why? But why? And my wife, she's a dead. Why were we? She sits on the cage, she says, you can have this. Oh, I do. Fan, that's me. She's the point, she can have it. But one guy, he got out of the cage and he had it. Jag kommer inte. I will not defeat it. Borat. Jag tittade typ lite på den en gång. Det är superskönt. Jag har allt hört citaterna. Det är någon som är jävligt arg där borta, hör jag. Mhm. Uh-oh. Nej, men nej! Jag kommer att bli så jävla frysen. Nej. Jag försöker heala dig. Vi healar för fullt här. Och rissa bort, Bette!
Okej, okay. jag har snart drake igen också. Det är jättebra. Åh! Oh. Ah! Multenkår! Åh, oh, jävlar! Hahaha, jag sköt han i huvudet och sen dog. Ah, fy fan vad roligt! Berätta det igen! Det var bästa skämt jag hört. Alltså det är fullt ös hela tiden. Ja, det är så jävla mycket röj överallt. Det känns typ inte som det här är Quickly, alltså, om man ska vara ärlig. Alltså Quake istället. Quake. Ja, ah, Quickly. Ja, men vad fan, vad han ultar! Drakin. Nej, Govin var det visst. Yes, HSN, okej. Nu är vi puttiga. Åh, oh, jävlar vad han mördade oss! Eller mig i alla fall. Ja. Det måste jag se, han sköt superduper pil på mig. Fem quadruple kill. Oj, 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 oj. Nej! Kan jag få? Men nu är vi grupperade, nu jävlar. Två minuter kvar, vi måste vem pusha! Vem ska välja? Vem ska få min power-up? Tapes eller Orissa? Mi. Ja, alltså, jag ska nå dig också. Jag följer efter dig, Tapes då. Ja, alltså jag måste... Jag tänker bara, om man träffar bra huvudskott... Så, ja, alltså... Fan, dum huvudet och bara hoppar in. Orissa, sover vi. Alltså, bara för att man har en tank som är inte odödlig. Nej. Nej, men man kanske tänker att han är... Ja, då är man det. Jag tänker att det är odödlig. Therefore I am. Oh. I think, therefore I am. Back, Orissa! Nej! Oh, alltså, har vi någonting mot Farran, eller? Speed and speed. Ja, jag fick Genji i alla fall. Tracer Ghost Soldier? For the fair? Ja, tack. Alltså det, och vi har ju ingenting mot den. Det är bara Kimmy som kan skjuta. Ta Farran. Ja, det är inte så lätt eller? Nej, jag har svårt att träffa också. Men det är riktigt trevligt att man väl kan sätta sig någonstans som inte riktigt hänger med vart man är någonstans. Så alltså, kör man bara. Vi har ju två hits, vi skulle ju bara kunna pusha in egentligen, men vi har ju en apa som förstör tycker jag lite grann. Ja, alltså, nu har jag Farran. Så Rissan får jättegärna byta också typ mot någon. Lite mer. Here we go. Yes. Farran är död. Ja, svinbra. Jag måste bort. Jesus. Jesus Louise. Jesus Louise. Får du gå in där alltså. Nu får vi allt pusha lite. Ja. Ja, dubbelkill. Nu kör vi. Farran dubbelkill. Nej, nu blir nej, ut ur. Jag måste pusha. Och jag den tog av Genji. Genji! Han dödade båda healerna. Är Farran tillbaka? Ja. Okej. Okay. Oh, får vi in den där nu, eller? Nej. Oj, oj, oj! Den du? Du är Farran då! Ah! De skjuter ju på mig. Ah! Nej, vad skjuter de i spelet? Kom igen, alltså det är så... Nu tar vi det här, alltså. Ja, jag hoppas det. En av 40. Ja, jag har ju drake, vi har kanske... Ja, nej. Borde kunna ta det här tycker jag. Ja, det var det att jag kommer inte in där. Alla skjuter på mig. Vad rolig du är nu, mig alltså. Jag kommer till er sida. Och Orissa, gå bak nu gul! Nu kör vi! Fick deras Anna. Jag drar bara en drake här nu för att få ihjäl mig igen. Draken konserverar! The dragon eats. Uh-oh. Oh, Jesus. Åh, herre Jesus, den där alltså. Ni klarar er? Ja, vi överlever ju än så länge. Ja. Yes! Plus att han inte har hans sätta drake. Hila som att du aldrig gjort något annat för, Kim! Jag gör det! Hila, hila! Jag kommer att hila snart också. Då har jag min ult igen. Åh! Är det dags? Den healande fågeln. Ja, här kommer det. Jätte. Ja, håller på. Nej. Alltså alldeles för intens för att vara quick play. Ja, jag menar det. Oj, nu får vi skita ja. Igen. Ja, men nu är det. Ja! Woo! Titta fan, så trevligt! Fan vad ägda de blev! Shit vad hypad jag blev alltså, vad fan. Världens mest intens match. Oj. Ja, verkligen. Vem blir det nu då? Ja, det blir den där. Ja. Såg allt!
Execute. Executor. Ja. 99. Det är bara finish touch. Oj, oj, det är ju... De är som upplagt. Ja, det var många. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj! Nej, men titta. Dream Team är vidare. Dream Team. Ja, men du måste tips på. Jag vill också ha en röst. Jag fick också en. Ja. Det vem var... får en till då? Ingen. Det var bra. Bra spelat. Got ourselves game. Då kör jag här. Oj. Så. Mm. Jag vill ha ett helt lag dansande också. Det ja, på kul. Rad bara. Ja, ja. Jaha. Nej, men det då kör bra jag lite koll här då. Åh, skinna, skinna, skinna. Brian är där borta! Kom fram, kom fram, kom fram! Jag har ju inte skrivit om att jag är så superbäst på att sikta med Orisa, men ja. Nej, man behöver ju inte vara bäst. Ursäkta, jag ska bara... Så. Nu har du min på ja, ah, okej, jag laddar upp min så länge då. Mm. Nu kommer de här på sidan. Ja, jag ska gå ner och skydda lite här också. Kommer. Ops! Hoppsi daisy, tar jag också. Hej, hej då. Åh, vad mycket folk där! Ja. Det är så mycket snipers här borta också. Ah, jag fick en. Var det där också? Det är snipers uppe på bron där. Åh! Oh. Tar de den här? Är det någon idé? Nej, det är ingen idé att springa hit. Men vet du vad de gjorde, David? De körde ju Easy Win, herregud. Jaha, såklart. Easy Win, Easy Win. Ja, det är klart de vinner då, ifall de kör Easy Win. Vad är det? De, man rushar direkt in till vänster och bara springer rakt fram mot helvete. Ja, vi körde en quickplay en gång och då var det några som bara vi lovar en easy win om ni gör som vi gör. Och det blev verkligen en easy win. Ja, det blev det. Ja, det var kul var det. Det är ju fusk ju. Ja, det är fusk ju. Bra! Ja. Jag har ult. Jag har också ult. Om du, du kan... Skulle kunna vänta tills de kommer lite närmare. Ja, absolut. Jag tar dem när de står i grupp eller någonting. Ja, bra. Koncentrationen alltså. The concentration is real. Concentration is real. Nu är de ju dumma och går andra vägen också. Aha. Kör de in till i sidan. Ja, här där. Nu kommer Reinhardt. Okej. Okay. Nej, jag skulle också köra fan också! Prutt! Hoppas jag oh, inte shit. Ut och ultar. I must ult! Vad händer alltså? Oh, jag fick någon! Ult. Nej! Jag vart snipprad. Jag kommer att ulta Sarja. Bessen är ska det vara omöjligt att träffa den där snipern? Vad länge jag fick inte spana. Fick titta hur länge som helst. Till vänster står det två snipers som på fular sig. Ja, jag ser dem. Åh, oh. Nu kör jag! Åh, oh, nice. Haha! Mother truckers! Oh, shit! Åh, oh, nej! Fan också! På den där Hans, han är så jobbig. Asså, gör du det? Ja, alltså... Men jag fick bort dem rätt bra, va? Ja, så alltså, jag tycker vi håller ändå ganska bra här. Det gäller ju bara att... Det är 7 minuter kvar! Det är ju det också. Tack ska du ha, lilla Zenyatta. Oops. Nej. Det har varit roligt än så länge i alla fall. Men alltså, var är quickplay är så jävla kul. Ja, jag tycker faktiskt det är roligare än competitive. Ja, men även om man kan ta det quickplay väldigt seriöst så ja. Är det ju ändå så här, det är inte liv och död. Nej. Alltså, nej, exakt. Competitive är ju ändå ganska så här, om det känns viktigt. Alltså det är ju kul som ja, en går till höger, one goes to the right. Okej, okay, I'm going handen där, fula. Mm. Mm. Han bara ska tillbaka. Han blev asrädd och stack. Nu har jag ultimate. Yes. Ja, det har jag med faktiskt. Men du är ju sån där, ja. Jag kan inte träffa henne. Hör du ja. Genji? Oh, jävlar. Nej! Arslet. Nej. Kom igen. Alltså, där granatgubben där är ju inte så trevlig. Och Junkrat, nej. Ja, han bara kör. Man sätter den precis där han inte når så. Varför får man gå runt här och köra? Fast jag kanske inte är rätt person att göra så med.
Vi har ju vår shield generator, det är ju verkligen bra. Ja, alltså. den är bra. Får mera HP än dem. Den gör shit till mig. Ja. Kya! Kya! Det är RIP. RIP in så. Pizzas. Nu är det bara 5 minuter kvar, det här, jag tror vi... Ja, nu är det bara 5. Ja, nu är bara 5 minuter. Oj, 7. Det är snart slut här. Han träffar nej, mig! Det känns jobbigt att de körde easy win alltså. Reina, eller granat till här. Bam. I rummet, jag blir nervös. Nej! Jag blir nervös. Där, åh nej, jag blir träffat! Jag tar, fick den. Oj. Ja, så jag lämnar lite sköld där. Och så bra för livet. Och tack ska du ha. Varså är draken? Jävlar, jag måste sticka. Åh nej! Åh nej! Men det är lugnt. Vi har ju en ulta jag där. Tror fan det är lugnt. Kolla hur många som dog där till höger. Alltså du götehund. Så sjukt många, alla lag var dog. Där, i alla fall. Alltså jag såg soldiern, eller nej, han är död nu men... Join me! Don't worry, tapes it's here. I got this. Gjorde scatter för typ 5 miljoner arrow. Eller vad säger jag, damage. Thank you! Åh oh, yes, äntligen är junkraten alltså. Men du! Tänkte du att du skulle gå runt här nu va? Nej, nej, det är bra, tapeskirrar biffen. Ja, tapeskirrar biffen, han steker upp den, lägger på lite marinerad. Oh baby, oh shit, de har fara. Ta du upp den. Ja, marinerad utter tror jag är gott. Vad är du? Nej, sluta jola, kom tillbaka. Ja men den där easy win, den håller inte för alla, men jag ska inte vara så kaxig. Jag har faktiskt 3 minuter kvar här. Alltså... Det är ju inte säkert att det kommer funka. Åh, oh, nice. Han dog sig inte helvete. Jag har min ultra, så ifall jag kommer så köttar jag bara. Åh, oh, jävlar. Jättejobbigt här, då. Ja. Oj, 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 oj. Nu kommer de till sidan där, i alla fall en, tror jag. Mm. Ja, alltså de är ju... Det är ju svårt för dem att göra någonting, typ. Ja. För att vi... De kommer inte in tillsammans heller, alltså. Nej, de tar en och en, verkligen. Det känns lite slarvigt då. Ja. Slarvigt, det är exakt det ordet. Slarvigt. Nej, han så fick mig. För de har säkert... Han söker till vänster. Goda aningar annars, nej. Their intentions are great, but... Nej, nu... Det är någon deras... Sån där jobbig sniper tillbaka. Bastion längst bort, ni får gärna skjuta. Ja, vi har en Hans också. Aha. Som är jobbig att beta av. Ja, nu kommer han. Nu, precis nu ultrar han där. Oh, så precis i hörnet! Udeladi. Udeladi, udeladi, hoppsan, vilken dag. Udeladi, udeladi, hoppsan, hands on. Ja, det är fängelse. Hoppsan, vilken dag. Vilken dag, sitter i en båt. Nej, det här gillar vi inte. Sitter i en båt och har det gött. Brann där, oh! Jag måste gå och ta liv. Ja, stackars kobra. Ja, jag går och ta liv så kommer tillbaka alldeles strax. Så, nu kommer jag. Ja, jag bara kör. Yes. Kia! Mhm. Sådär ja! Nu du! Hon kom iväg! Hon kom undan. Kommer du tillbaka, oh shit! Så dödar vi er! Åh, oh, och nu bara... Ja, precis nu blir det så jävla lugnt. Hör du tapesen? Ja då. Tapesen. Ska jag passa på att köra en dans kanske? Nej, nej. Jaha, oh, alltså... Åh oh, vad jag hade... Alltså jag var ju så arg om jag och dem. Ja! Alltså jag... Bara, ja men jag kanske kan få någon här med ett lucky HS alltså. Guess what happened? Lucky HS in your ass! Oj då. Det går inte. Nej, fast det beror på om man har ett jävla rövhuvud liksom. Ja, det är klart. Nej. Ni är ursäkta. Ser man ut som ett arsel, då är det klart, då blir det ju... Arselhålet är runt. Ja, det är helt korrekt, Tejp. Smaken är som baken, delad. Men hålet, det är runt. Hårig. Hårigt. Och bara full av skit. Alltså, tänk på det här i min video. Nej, jag menar, alltså, man kan ju ha rakat också. Ja, det kan man. Populärt i Europa. Alltså. Nej, det sägs värre saker i mina videos, ska ni veta. Oj, oj. Ja, men är det en ult på gången nu, eller vad händer? Ah, sida! Där, varsågod, Tapes.
Uh-oh. Whee! Alltså, de får alltså, så mycket du... smisk! Nej, du! Ja, det är bra. Haha! Jävlar! Åh, har de bara... Åh, kameraskyddar! Där är jag alltså... BOW! Stroke ska ni ha! De kommer till vänster. Eller till höger menar jag. Jag kan inte... Överallt. Beroende på. Bushis va? Nej, Bushis va. Åh, gör han. Åh, han var stort! Åh, nice David. Nej men shit, nu kommer de ju här ju. Nu är det fight på riktigt. Döda. Ja, det är... Han är bakom här. Jaha, där bakom. Ja, men ja, vi killar det här. Nu blir det en dans på det här då. Nej, han inte. Jag satt ner istället. Ja, det var ju alltid något. Alltså kolla, coola skinnet. Nej, jag trodde det var en tapes. Jag trodde det var tapes of the game, alltså. Men det är riggat, alltså. Vad fan var det där inne i bäcken? Just, det var ju då, ja. Och nu bara plupp. Plupp. Ahaha, ah, sköld. Haha. Loser, sköt på skölden. Sämst där, du. Nej. Ja, men det där var trevligt, alltså. Ja, det var bra, alltså. Bra spel. Bra spel. Oh. Men jag är en sån där person som röstar på mig själv. Self-vote. Ja, men det är bra. Ja. Dun. Oh, jag levlade upp också, men det var trevligt. Jag fick ändå på filmen. Jag fick också... Fick du lite loot också?